Vi är på väg österut, in i landet, mot Tartu, 19 mil från Tallinn. I bilradion sjunger Jak Juola om det estniska landet, om naturen som besjälas av röster och minnen ur Estlands förgångna. Hei, sinä inimene, kes siin käid, astu tasa, mine kummargi. Med sina nästan 1000 år på nacken är Tartu den äldsta staden i hela Baltikum. Idag har Tartu närmare 100 000 invånare och är Estlands andra stad i storlek. Det här är Domberget i Tartu. En gång i tidernas begynnelse, berättar en gammal estnisk folksaga, steg sångguden Vanemuine ner från himlen. Och här på Domberget i Tartu gav han sångens gåva åt människorna på jorden. Tartu var länge centrum för vetenskap och utbildning i Estland. Under svensktiden inrättades ett gymnasium, ett lärarseminarium och en hovrätt här i Tartu som då hette Dorpat. Och det var Gustav II Adolf som 1632 grundade stadens universitet, som då blev det andra universitetet på svensk mark. Fram till andra världskriget bodde en svenskspråkig minoritet i Estland, men under kriget hamnade nästan alla estlandssvenskar i Sverige. En av de få i Estland idag som vet hur det gamla estlandssvenska målet lät är professor Paul Ariste. Så tog han ett blankt sidbein och drog längs mina sidorna så en gick genom skinn och ben. Men kanske jag ska presentera dig en liten folksvisa. Jag har en mycket dålig röst, men den enda svenska folksvisa som vi känner. Mina mor, 3 man star och bagon. Mina mor, 3 man star och bagon. Bio intom, mina deljadoter. Bio intom, mina deljadoter. Universitetsstaden Tartu är numera lika känd för sin teater, Vanemuine-teatern, uppkallad efter den gamla estniska sångguden. Vanemuine-teatern är berömd i hela Sovjetunionen och även utomlands. Den grundades 1870 och var den första i Estland. Idag omfattar Vanemuine-teatern 3 scener i 2 byggnader. Vanemuine-teatern ger 550 föreställningar om året för en publik på mer än 250 000 besökare. Man har ett gott publikunderlag i Tartus närmare 10 000 studenter och en annan stor del av publiken
kommer i abonnerade bussar från kollektivjordbruken ute på landsbygden. Kvällens pjäs heter Penningens Gud och är en gammal estnisk klassiker av August Kitzberg. Vandunud olen ma seda! Sisse lõi, kõik lõi sisse. Ära võttis jõu jalgade seest. Appi! Appi! Tule ei saa, mis sa kirjutad, miks see tuli? Seda ei puuduta keegi. Ole lähe! Tule! Raha ja paberit too välja, kõik põleb sisse.